Nu fortsätter vårt äventyr på Forsbergs fritidscenter med ljus och lykta. Och blir det husbil, blir det plåtis, blir det lika stor bil idag, blir det större, blir det mindre. Vi rätar ut frågetecknen i den här filmen här nu. Häng med! Häng med. Ja, nu kollar vi på en lite mindre bil här. En van. Vantana On Tour Edition K60 FT. Helt ny hobby. 798 och 4 ska de ha för den här. Då kan vi nästan byta jämt ju. Faller inte vi långt. Vi går in där. Men de är så små inuti. Fan, vi bor ju 250 nätter om året i en bil ju. Men den här kommer upp till fjällen i alla fall. Och bergen i Italien och Spanien, byarna och sånt. Jävlar vad trångt det var här. Kolla. Ja, de har kylskåpet på gaven där. Ja. Det är ganska stort kylskåp för att vara en van tycker jag. Det räcker ju. Fan, det finns affärer överallt. Ja. Åker man till Europa så behöver man inte handla mer än för 3 dagar. Precis. Handla två gånger i veckan så räcker det ju. Ja. Och torrfoder har man till kylskåpet ändå. Det kan man lägga i skafferiet. Ganska mycket luckor. Nu ska vi se på toaletten. Nej. Kolla. Ja, så har Det du... var faktiskt en fast. Ja, det är... Och så har du skåp där uppe med lite grejer i. Ja. Så en hylla där. Så ett fönster faktiskt. Toppen. Ja, så har du utedusch då genom rutan där. Då samma... Du använder det handtaget där borta antagligen. Ja. Antagligen till dusch. Då tror jag man kan dra ut den. Ja. Ja, det är duschen det. Oj. Får in den. Hur går det? Så. Ja, det var inte så mycket förvaring här egentligen. Men det är, vad ska räcka med van? Det ska vara mindre förvaring. Ja. Kolla, det är som man saknar alla bilar. Dasspapperhållare där. Ja. Det finns faktiskt. Här har du schampon och grejerna. Och lite hyllor där för tvålar och sånt. Ja, det är bra att ha man det på rätt plats med en gång. När man tar i väska eller sånt där skit. Ja, det var lite kompakt här framme då. Det var lite kompakt här framme. Det är lite tajt. Det räcker för 2 personer, det är du. 6-växlad manuell låda. Du är den gamla instrumenteringen till Fiaten eller? Nej, det är den nya. Nej, gamla. Gamla panelen är det. Men det här har de rattknappar då som inte vi har då. Ja. Tänkte det var gott. Vi kan åka in till städer och... Ja, precis. Och så parkera som vanlig personbil. Mm. Ja, man sparar ju milla och köpa en sån här istället för en större bil. Det gör man ju. Helt klart. Och vad kostar den? 800. Och lättare att köra. Men var den vinterbonad? Den här, vinterbonad? Mm. Det tror jag inte. Det tror jag inte. Ja, det går att köpa tecken till den också, precis som alla andra bilar. Ja. Men det blir nog... Men då det är nog kyligt inne på vintern. Varför se på vad man förvarar så att man inte bara förvarar där. Nej, de har lite luckor där bak har de ju. 3 luckor har de ju för kläder då. 1 bak och så 2 på sidorna. Vi kollar garaget gör vi. Ja, här är garaget då och så här har de antagligen gasolen då. Skulle jag tro. Japp. Vad är det för diner? Vad ska man ha någon till? Om man vill sitta här, antagligen. Kan vi göra säng här? Kan vi göra bänk här bak eller? Ja. Du tog ju fan plats från garaget. Du tog jättemycket plats från dynorna. Ja, men de ingår ju.
Men det ser ut som det ska vara en soffa som man bygger om eller en stol. Ja, det ser Det så ser ut. ut. Garaget var ganska långt. Det är lika, ja, det är 2 meter djupt är det ju. Så det får, 2 meter djupt. djup, vad fan, 2 meter dit. Det är 2 meter dit. Okej. Djup. Höjden kanske är 80-90. Ja, förlåt. Ja. Ja, nu går vi vidare. Skapa en annan plåtis här. En pilot. Den är större. Ja, vi går över till andra sidan. Kolla på den. Så. 880 000 pilot. Van. Hur lång? Jag vet inte hur lång den är. 6 meter kanske. Ja, 6 meter är den. 2,05 bred. 6 meters längd är den. Synd att det inte är 5,99. För är den 6 meter va? Och man sätter den under 6 och så meter och den så åker man vid på dyrare taxa ändå överallt. Här har de automatlåda och den nya instrumenteringen då, i den här bilen. Här är allting nytt. Fan, jag undrar om inte den här bredvid var begagnad. Den här hobby vi kollar på. Ja. Kolla här har de svarta hastighetsmätare. Och så är skärmen där är lika stor som en iPad ju. Kolla in i det. 2 takklockor. Här har du toalett och dusch. Och det räcker ju gott. Och det. Förlänger man. Ja, förlänger man bordet här så då slasken där under, ja. Ja. Och säger vi det, 2 plattor räcker ju. Ja. Den här är bättre. Här har du 5 skåp till kläder då, det räcker ju också. Vet inte om man ska med sig hela världen. Cykelställ hade de där bak där. Ser jag nu. Som ingår. Det här i garaget får du inte plats med några cyklar, det här bara säga en gång. Tvärgående säng är det. Ja. Så har vi en pilot till här då. Den var mycket högre än den vi tittar på nu. Den var lite dyrare också, 1 11 kostar den här. Och den var så mycket som 6,36 lång. Lite större är den. Vi går in och kollar i den. Jävlar vilka fina stolar då. Och du, här hade du höjd i tak också. Lite mer luft. Och du, den var fin du. Den var jävligt fin och stort garage är det. Du har ju sängen där uppe så du kan ha hur stort garage du vill. Sängen sänker du sen bara vet du. Kolla här. Sängen sänker du bara. Du kan ha fullstorlek här med cyklar och grejer. Ta bara sängen så långt ner som du vill ha den. Och här har du också förvaring då. Massa luckor här. Massa grejer du kan ha här. Förvaring. Titta. Wow. Oj. Det var bra tyngd på den. Så har du nät här bak och lägga telefonen på natten. På laddning. Nattljusslampor här. Ser du? Har lite dyner här och grejer. Det är stort garage då. Det vet jag fan om det går att slåss. Jag tror det är element där bak va? Är det den sidan man öppnar eller? Ja, där öppnar jag luckorna. Tror du det? Jag går att öppna. Du, den var riktigt stor den här. Jag går ut här bak. Ja. Den var snygg den här. Vad tycker du? Den var snygg. Ja, det var jävligt snygg faktiskt. Ja, ni ser ju volymen alltså. Ha? Sängen är där uppe då. Så sänker du bara den så långt ner som du vill ha den och så bara klättra upp då och sova. Man behöver inte ha mer än en halv meter upp i tak om man ska sova med några cyklar och grejer med sig. Här får du bara plats med hur mycket som helst i bilen ju. Jävligt mycket förvaring i det var det. Där uppe är det också förvaring. Där. Det här är förvaring med. Ja, den här lappen tog vi med oss i alla fall för att den här var faktiskt fin tyckte vi. Så det var så dyr heller. 1 11 000. Helt ny, fabriksny. Där.
Sätt här på den. Jädra goda stolar det var det. Ja, den är helt okej den här sitter faktiskt. Men jag sitter för högt. Jag vet inte om sätet går att sänka. Jag hoppas det verkligen att det går att sänka. För det är inte bra för mig. Jag sitter för långt upp. Men det går nog. Tror du stolen är sänkt på? Ja, det Jag tror inte det. Det här är en spock. det finns en spock bredvid. För jag sitter ju här uppe, vet du. Jag måste göra så här för att se framåt. Då får man ju gamnacke. Ja, men annars var den jävligt fin faktiskt. Ja, rattknappar har den överallt. Titta. Telefoner och allting och allt möjligt. Röststyrning och farthållare. Och mycket lullull på den då. Nej, jag ska testa att sänka den jädra stolen om det går. Jag tror inte det går. Jag får inte ner sängen här, vet du, för att jag vill se om det är en taklucka där. Det funkar med den knappen där, men den är avstängd så kan vi inte ställa på den. Men då vet jag vad jag gör. Jag filmar där uppe och kollar om det finns en taklucka. Ja, det ser så ut. Det är en taklucka där. Ja. Tänkte man ska ha sig någonstans också. Ja, kylskåpet räcker gott och väl också. Man handlar ju. Det är ju en vän, så att man kan inte kräva. Åh herregud, vilket litet frysfack. Det är bara några liter. Det är bara inte 15 cm djup. Ja, man får väl ha en liten... Oj. I skåpet hade man ju USB då. 1 ampere och 2,1 ampere. Och här är tv-kontakten då. Så vet jag inte vad tv ska sätta sig här på väggen antagligen. Här. Fotoplast stor tv behöver man vill ta tv. Jag kollar på iPad också. Ja det. Vilken plats här bak alltså. Sängen kan man själv bestämma vilken höjd man ska ha den på då. Så cyklar här inne. Vet du. Kolla vilket garage här alltså. Otroligt. Det är riktigt fin bil denna. Det tog väl lapp i alla fall och den här ska vi nog lägga bakom öra på minnet. Kanske blir den här, man vet aldrig. Ja, den var läcker den här då. Så här ser den ut utanpå. Och att du att gå längre bort och filma för att det är vägg bakom mig här. Nu kan jag filma framifrån här. Den var ganska hög också så att det är bra ståhöjd där inne, man får mycket luft. Ja, vad gud efter den bilen alltså. Den blir jag förtjust i. Agneta också. Lägg det på minnet. Pilot Van 633M Premium. 3,5 tonnare, längd 636, bredd 205. Motortyp 140 hästars Multi 3 Euro 6. 140 hästar. Så det är lullull på den på 114 612 då. Allt möjligt. Ytterdusch. Där är kontakten. Okej. Ja, där ja, den vita där ja. Kan man duscha ute? Ja. Vad gör man då? Duscha av sig. Ja, vad gör man då när man duschar ute? Tänk på spillvatten, det får man inte tömma överallt. Då får man stå och duscha en balja som går in och häller i slasken. Nej, bara skoja. Ja, det var fint. Ja, vi tar ett café här också. Och egen wifi här med Forsbergs Guest om man vill ha det. Men vi har ju frisurf så jag går på eget. Ja, vi tar en kaffe här i alla fall. Och så gör vi lite reflektion vad vi har gjort idag. Nu har vi varit inne i 10-15 bilar någonting och det är ganska fina bilar ändå. Frankrike, han var jättefin men de är alldeles för stora för oss. Det är de ju. Vi kommer upp i bergen i Italien, Spanien, Frankrike i framtiden då. Men, och städer. Ja, städer också. Jag tyckte den här sista plåtisen, den här världen, det var jättefin alltså.
Då kan man själv avgöra vilken höjd man vill ha på sängen så man får in cyklar och sånt där bak då. För elcyklar vill jag ta upp ett cykelställ i Europa. Det är ett som är ett klart va. Jag har inte köpt några elcyklar men det kommer vi också göra så vi kommer iväg lite grann. Men då har man dem under sängen istället. Den budgeten passar också. Det var 1,1 11 000 va. Smackar man lite till sig det kanske man kan köta till sig i värsta fall. Alltså pruta till sig AC 30 lax då. Det bjuder de säkert på. Vad ska jag säga mer? Jo, vi är ju skuldfria idag helt och hållet. Vi har inte en krona i skuld. Redan i Bibeln så stod det så här att när den som bär på en skuld är inte fri, därför kanske ordet skuldfri kommer ifrån då va. Så lägger man skulder så är man en löneslav. Vi vill inte låna pengar till en husbil heller utan vad kan vi få för våran? 500, 600 någonting. De har gått upp i gagnat i och för sig. Vi gav 850 någonting för våran för 2016 då vi köpte den då. Så att man får stå upp en 5,5 miljoner kanske då. Men vi skulle kunna lösa. Men några skulder vill vi inte ha mer i vårt liv. Nu ska vi leva istället. Så vi får se om det blir något av den affären. Vi går hem och funderar i alla fall en stund. Nu dyker upp kaffet här. Kakor har de inte. Det brukar de ha här. Du ska komma till dina jul, de har säkert haft pepparkakor åtminstone. Inga kakor! Nej, men kaffe, det är gratis här. Det är gott och kaffe också. Ja. Hej på er. Nu har vi gjort Forsbergs här i Hyssna då, så att nu åker vi till Göteborgs norra skärgård. Gör vi. Så det kommer i nästkommande filmer. Så är det. Glöm nu inte att prenumerera. Det är gratis. Skaffa ett Google-konto så kan ni logga in på YouTube med samma inloggning och så bara klicka på prenumerera lilla klockan där så får man aviseringar också. Det är helt gratis. Ja. Och då missar ni absolut ingenting. Då kommer en liten pling pling i telefonen när det kommer film. För det kommer filmer. Ja, det gör det. Hej då. Hej. Tjenare. Tjenare. Nu har vi landat här i villavagnen och det var ett par veckor sedan vi var på Forsbergs fritidscenter i Hyssna. Och vi fastnade för den här vanen på slutet gjorde vi. Den var faktiskt perfekt för oss. Vi får tacka Mike och Eva på Mi Camping. Yes. De hade ett citat som var väldigt bra. Litet med utrymme men man kan bli stor på erfarenheter, upplevelser med van då. Så att den bilen har vi faktiskt begärt titta på mer nu och vi har begärt en offert på våran bil också då, så att vi väntar på svar då. Så att nu ska vi sitta här och räkna ihop och vi ska inte ha den bilen som är i Forsberg, ska vi inte ha. Det fattas lite grejer som behöver byggas om då. Vi ska ha dieselvärmare bland annat ska vi ha. Vi ska inte ha bensinvärmare då. Och så är det fanns ju 180 hästars motor. Och bränsletanken var 75 liter original och man kunde ta till var 90 liter så det vill vi också ha. Vi har ju större bensin eller dieseltank idag också på våran bil och 125 istället för 90 då, så att det är så jättebra att ha större dieseltank tycker vi. Så slipper man springa och tanka hela tiden. Så att vi får se vart vi kommer. Så vi kommer åka dit om ett tag igen till när vi har räknat på vad vi vill ha och gå igenom alla broschyrer på den bilen och allt ska vara klart. Så att vi kommer beställa en ny bil kommer vi göra. Det är så långt vi kommer. Vi köper ingen lagerbil för de är inte exakt den vi vill ha den piloten då, utan vi ska beställa en ny bil och sen vet vi hur länge det dröjer. Det är halvledarbrist på jorden. Än så länge, hela 2023 skulle vara det. Så får vi den i år så får vi vara glada för det. I så fall. Får hålla tummarna. Ja, vi får hålla tummarna. Så nu blir det eventuellt, med största sannolikhet blir det byte från husbilsliv till vanlife. Yes. Plåtis. Vi får hänga med på den resan. Nu kör vi.